Mohamed Babadivand, All-Stars Fight Night 4, en av grundare till hela organisationen. Momo, kan du gå igenom de senaste 6 månaderna? Hur känns det att ha levererat? Ja, vi kan ju säga att det här är Sveriges största gala just nu. Inte största, men vi är på god väg. Okej, vi är på god väg. På tal om väg. Hela vägen ner till ICA har varit fullt med gäster i en kö. Vi hade en presskonferens med 130-150 personer. Inte var krasen, men 150 var det. 150. Nej, men det säger ju ändå ganska mycket av kraften och den dominansen som All Stars Fight Night gör just nu i svensk MMA-scen. Faktiskt, det har gått riktigt bra. Det har gått mycket bättre än förväntat. Vi har växt ganska snabbt. Vi hade inte planerat det, men det har gått för fort. Men, och vilket är riktigt bra. Vi är glada för det. Vi är som sagt, vi vill inte säga att vi är störst, för vi är inte störst just nu. Vi vill inte vara störst heller. Vi vill kunna göra ett samarbete. Det bästa det vi vill göra är att kunna se till att svensk MMA växer. Så att våra fighter, våra coacher, alla ska kunna leva på det här. Jag har ju ställt dig den här frågan förut och nu liksom kan du kanske svara på det lite bättre. Hur har det varit för dig och för organisationen att tillställagöra dessa fighter som inte är originella fighter från början, som också är influencer, och vi har en kommande fighter ikväll som kommer vara från Love Island och Magic Mike då, som är TikTokare. Hur känns det att kunna framställa det och hur har det blivit? Alltså grejen är, hela konceptet är ju, kolla, hur mycket publik har vi i Sverige som kollar på MMA? 2500 kanske. Med våran plattform har vi de dubbla, trippla siffrorna idag på grund av influencer som vi har tillfört till galan. För att de har ju sin fans, de tillför det till MMA, vilket gör att det blir stor, det blir viral på TikTok, Instagram. Så andra människor som har haft en annan bild av MMA, då blir de shit. Det här är riktigt bra. Här kan vi ta och åka med familjen, sitta och kolla på matcher, ha roligt. Kolla roliga TikTokare och kolla på det. Och så, samtidigt så ser vi till att MMA växer. Vi har haft många som har skrivit oss att många visste inte vilka fighter är. Som är idag, de vet det på grund av sociala medier som de har visats runt. Vilket betyder att det är riktigt bra. Bara till och med amatörfighter som förut har inte haft en plats att synas. Nu får de den chansen, de får vara med på media, poster. Det är den första gången som händer i Sverige att de får synas. Så på det sättet har vi sett till att MMA håller på att växa. Jättebra förklaring. Och jag tänker 2024, förresten gott nytt år på dig. Tack, detsamma. 2024, vad känner du inför 2024? 2024 kommer bli en riktig banger. Vi kommer spränga här. Vi har 6 event, vi har stora planer. Som sagt, AFN är annorlunda än andra, så vi har stora, vi kan inte gå in på det nu. Men vi kan förvänta oss en annorlunda touch. Exakt. Något som inte har gjort förut. Exakt. Det var en ära att få stå här med dig och det är en ära att få driva det här med dig. Tack så mycket för din tid.